Ja, hej Sonja. Att göra narr av andra, det är riktigt dumt. Då lät jag snäll. Men att göra narr av andra får en andra att inse att deras image, ingenting. Att de kan mycket, att de visar mycket. Men mest på kort. Många gånger. Mest på vad andra gör. Och tappar ner på människor. Jag tycker som så här att jag var när. Det är en styggelse. Och vad jag menar då? Enkelt. Ni är dåliga människor helt enkelt. För alla vi trummisar som har rätt inställning har en inställning som är positiv. Men ni som visar mycket kort, video och allt möjligt. Vad har ni visat? Jo, ni visar andra att den är bättre och ni trappar ner på andra. Och vad gör ni själv? Det kan jag undra. Vad gör ni själv egentligen? Jag har sett många gånger det är mycket andras material som ni visar. Men lite sällan vad ni själva gör. Vad är frågan? Igen, som jag sa från början. Att jag är nära varandra. Det är riktigt dåligt. Förstår ni inte vad jag vill mena så. Det är upp till er. Men det att ni visar det ser jag som en dålig image för er del. Ni får göra som ni vill. Men att göra narr av andra, där kommer ni ingenstans. Det är bara för att ni ska höja upp er själv. För ni har andra att visa som är mycket bättre än kanske det videoklippet som är sämre. Sämre ljud, trummorna, skinnen, att det ska klinga, det ska höras, det ska ringelinga. Men hur är det då? När man sitter i en studio. Ska det klinga och ringa då? Ska det gå rundgång i trummorna? Då blir det bara katastrof, det kan jag säga. För jag har erfarenhet av det. Så, vad ni än gör, tänk efter innan ni sätter ut någonting. Gör något själv. Och bevisa något. Men det är klart. Ni vågar kanske inte, klart ni vågar, men ni vill inte. Ni menar att ni är för duktiga, jag behöver inte göra det. Det är upp till er. Det är er image. Men att göra nära av andra ett dåligt sätt att få människor. Andra människor som ni får med er på villospår. Vad som egentligen gäller, det är ju hur man lirar trummor. Egentligen. I grunden är hur man lirar trummor, inte hur trummorna ser ut eller vad för skinn man har och vilken rundgång man ska ha riktigt klang i och så vidare. Det är upp till var och en. Mitt trumsätt, som jag säger, mitt eget trumsätt, där bestämmer jag själv hur jag vill till exempel stämma mina skinn som inte ni eller andra gillar. För det är för gamla skinn, byta ut skinn och så vidare. Skinn håller evigheter. Klangen kanske försvinner, men det är mitt sound. Förstår ni inte? Det är mitt sound. Jag har hittat mitt eget sound. Varför ska man ha hos alla andra? En intressant tanke. Man säger själv. Men att snåra andra människor med andra klipp som är duktiga och trummisar och så vidare. Gör något eget själv. Visa någonting. Eller kanske ni inte vill. För ni anser att ni är för duktiga. Ni behöver inte det. Det är upp till er. Men jag håller inte med idag. Långt därifrån. Att andra trummisar och andra videoklipp är riktigt häftiga. Absolut. Men vad gör ni själv?
Vad gör ni själv? Det är frågan. Vad vill ni uppnå med detta här? Vad vill ni se vad andra människor gör? Att de ska gå på villovägar eller att de vill stanna kvar? Villovägar, det är som en snara. Och snara, det är som en fälla. Enkelt. Ni vill sätta dit människor som försöker verkligen framföra och våga. Det är upp till var och en. Ni har er image. Vi andra har vår image. Så sluta med detta tråkiga ni håller på med. Det hjälper inte vad jag säger. Men det är så jobbigt att se detta var dag. När man går in på det ena eller andra media. Det spelar ingen roll. Det är hur du själv vill utveckla dig. Det är det. Om det är så att du inte vill visa. Nej, då behöver du inte visa vad andra kan. Och vad andra inte kan. Det är liksom, vad är skillnaden? Vi är så olika som människor. Svårare än så är det inte. Vi upptäcker saker på olika sätt när vi lirar trummor. När vi sitter där och bara njuter. Gör ni det? Jag vet inte. Det är er image. Men det är inte min image. Långt därifrån. Visa vad ni egentligen kan istället för att visa vad andra har gjort och vad den har gjort och så vidare. Och nya trummor och bra sound och häftiga skinn. Och ja visst, det är inget fel i det. Men den där rundgången kan ju inte vara när man är inne i en studio. Då måste man ha väldigt speciellt ljud. Och det borde ni förstå egentligen. Man måste ha ett speciellt ljud för studioinspelningen ska bli bra. Sen kan man ha det på olika nivåer. Vissa har andra möjligheter och andra har mindre möjligheter. Det är inte så svårt att förstå detta här. Men det är så tjuriga. Försöker. Visst, ni försöker. Och det blir mindre för de som verkligen vill. Och vågar visa. Ja, det var bara det jag skulle säga. Men nu får ni ha det så gott så länge, så ses och hörs vi snart igen. Ha det gott, hej då.